Lektion 1. Badrumsartiklar. Hej Anna, jag märkte att det hänger toalettpapper bredvid toaletten i ditt badrum. Ja, det är ett måste. Vi har andra väsentligheter där också. Vad tycker du är de viktigaste badrumsartiklarna? Definitivt handtvål och handdukar. Rena händer är viktigt. Har du någon favorittyp av tvål? Jag älskar att använda naturliga tvålar. De luktar bra och är skonsamma mot huden. Föredrar du flytande tvål eller bara tvål? Jag föredrar flytande tvål. Det känns mer hygieniskt, särskilt i delade utrymmen. Vad sägs om toalettartiklar? Vad har du i ditt badrum? Jag har shampoo, balsam och några hudvårdsprodukter. Jag gillar att hålla min rutin enkel. Har du en hudvårdsrutin? Det gör jag. Jag använder en fuktighetskräm och solskyddsmedel dagligen. Att skydda min hud är viktigt för mig. Hur ofta byter du toalettartiklar? Jag försöker fylla på varje månad eller när något tar slut. Det är skönt att ha allt färskt. Tycker du att det är viktigt att organisera badrumsartiklar? Ja, ett snyggt badrum gör det lättare att hitta saker. Jag använder korgar för att hålla allt i ordning. Vad är din organisationsmetod? Jag använder små hyllor och märkta behållare. Det hjälper mig att hålla koll på allt. Har du någonsin rensat ditt badrum? Absolut. Jag gillar att gå igenom saker med några månaders mellanrum. Det är förvånande hur mycket vi samlar. Vad gör du med oanvända produkter? Jag donerar dem om de är oöppnade. Det känns bra att hjälpa andra. Har du några tips för att hålla ett rent badrum? Regelbunden städning är nyckeln. Jag brukar torka av ytor varje vecka. Hur är din rengöringsrutin? Jag gör en djuprengöring en gång i månaden, men jag städar upp dagligen. Det gör att allt ser fräscht ut. Hur tycker du om badrumsinredning? Jag tror att det ger en personlig touch. Jag gillar att använda växter för att ge lite liv i rymden. Vilken inredning har du? Jag har lite konstverk och ljus. De skapar en avkopplande atmosfär. Vad är en sak du önskar att du kunde ändra på ditt badrum? Jag skulle gärna vilja ha mer utrymme för förvaring. Det är alltid en utmaning. Lektion 2. Semestertraditioner. Hej Anna, jag är glad att hänga våra strumpor nära eldstaden denna semestersäsong. Det låter härligt. Det är en sådan festlig tradition. Har du speciella strumpor? Ja, vi har några med våra namn på dem. Det får det att kännas mer personligt. Vad sägs om dig? Jag har handgjorda strumpor som min mormor gav mig. De är verkligen speciella för mig. Fyller du dina strumpor med godis? Absolut. Vi brukar lägga i godis och små presenter. Det är kul att se vilka överraskningar som finns inuti. Vad tycker du om att hitta i din strumpa? Jag älskar att hitta små leksaker eller roliga prylar. De ger alltid ett leende. Tror du att jultomten verkligen kommer ner i skorstenen? Det är en rolig idé. Jag älskar magin i att tro på jultomten. Det ökar spänningen för barnen. Hur firade du denna tradition som barn?
Vi skulle lämna kakor och mjölk ute för jultomten. Jag minns att jag vaknade tidigt för att se vad han tog med sig. Vad var ditt favoritminne? Jag älskade att vakna och hitta strumporna fyllda. Det kändes som lite magi på morgonen. Har du några andra semestertraditioner? Ja, vi dekorerar alltid trädet tillsammans. Det är ett bra sätt att knyta an till familjen. Hur dekorerar du ditt träd? Vi använder en blandning av ornament, några handgjorda och andra från resor. Var och en har en historia. Vad är din favoritprydnad? Jag har en stjärna som min mamma gjorde när hon var liten. Det är en vacker bit av historien. Spelar du någon semestermusik när du dekorerar? Ja, vi älskar att lyssna på klassiska julsånger. Det ger en glad stämning. Vilken är din favoritsemesterlåt? Jag älskar Silent Night. Det är så fridfullt och vackert. Har du en favorit? Jingle Bells får mig alltid i festlig anda. Det är en så rolig låt att sjunga. Vad tycker du gör semestern speciell? Det handlar om att spendera tid med nära och kära och skapa minnen. Säsongens värme är verkligen magisk. Har du några planer för denna semestersäsong? Jag ser fram emot en familjesammankomst och massor av god mat. Det är den bästa delen. Lektion 3. Organisera kläder. Hej Anna, jag har många kläder i mina byrålådor. Det är jättebra. Att ha en byrå hjälper till att hålla saker organiserade. Är dina lådor stora? Ja, lådorna är fina och djupa, vilket gör det lättare att lagra allt. Hur organiserar du dina kläder? Jag sorterar dem efter typ. Jag håller ihop mina skjortor och mina byxor i en annan låda. Det gör att hitta saker snabbare. Har ni ett specifikt system? Det gör jag. Jag ordnar mina efter säsong. Sommarkläder är på toppen och vinterkläder är längst ner. Vad sägs om dina säsongskläder? Jag lagrar vanligtvis lågsäsongskläder i soptunnor. Det sparar utrymme i min byrå. Har du någonsin provat det? Ja, det har jag. Det hjälper verkligen att hålla min byrå från att bli rörig. Vad gör du med kläder du inte längre bär? Jag donerar dem. Det känns bra att ge dem ett andra liv. Har du ett favoritklädesplagg? Jag har en mysig tröja som jag älskar. Det är perfekt för kyliga dagar. Vad är ditt favoritobjekt? Jag älskar min jeansjacka. Den passar till allt och är tidlös. Köper du kläder bara för särskilda tillfällen? Ibland, ja. Jag gillar att ha något trevligt för fester eller evenemang. Har du en god outfit för speciella tillfällen? Jag brukar bära en fin klänning med eleganta skor. Det får mig att känna mig säker. Hur ofta går du och handlar kläder? Jag försöker hoppa några gånger om året. Jag gillar att fräscha upp min garderob. Vad sägs om dig? Jag handlar när jag behöver något nytt. Vanligtvis säsongsmässigt. Det är kul att se vad som är i stil. Tycker du om att shoppa i butiker eller online mer?
Jag föredrar att shoppa i butiker. Jag gillar att prova saker först. Vad sägs om dig? Jag tycker om att handla online för enkelhets skull, men jag saknar att prova saker på. Det kan vara en chansning. Vad är det bästa erbjudandet du någonsin har hittat? Jag hittade en gång en designerjacka till rea för halva priset. Det var ett sånt skäl. Lektion 4. Ett blåsigt äventyr. Hej Anna! En rolig sak hände på väg till skolan förra fredagen. Åh, verkligen. Vad hände? Det blåste väldigt mycket och jag försökte hålla i hatten. Plötsligt flög det av mitt huvud. Det låter lustigt. Jagar du efter det? Ja, det gjorde jag. Jag sprang ner på gatan som en seriefigur. Alla skrattade åt mig. Hur hanterade du vinden? Jag hade tur. Jag bar en mössa, så hatten stannade kvar. Men jag såg några människor kämpa med sina paraplyer. Det är alltid en syn. Paraplyer som vänder inifrån och ut kan vara en hov. Såg du någon annan ha en rolig stund? Ja, jag såg en hund försöka fånga löv i vinden. Det var så lekfullt och sött. Vad sägs om dig? Jag såg ett barn som tappade sin ryggsäck. Det rullade ner på gatan som ett flyktigt tåg. Tyckte du om det blåsiga vädret totalt sett? Det gjorde jag. Det fick allt att kännas levande. Men jag föredrar lugnare dagar för promenader. Vad är din favorittyp av väder? Jag älskar soliga dagar. De får mig att känna mig energisk och glad. Vad sägs om dig? Jag njuter av svala, skarpa dagar. De är perfekta för att bära mysiga tröjor. Har du någon favoritsäsong? Definitivt falla. Färgerna på bladen är vackra. Och jag älskar godsaker med pumpasmakad. Vad är din favoritsak med hösten? Jag älskar festivalerna. Det finns så många roliga aktiviteter, som äppelplockning och höridning. Har du någonsin gått och plockat äpple? Ja, och det var så kul. Att plocka färska äpplen och sedan göra paj är det bästa. Vad tycker du om att göra med äpplen? Jag älskar att göra äppelcider. Det är varmt och tröstande, särskilt på kyliga dagar. Har du några höstrecept? Jag gillar att baka äppelkrisp. Det är enkelt och gott. Lektion 5. Kylskåpsfynd. Hej Anna, jag kollade precis mitt kylskåp och jag hittade mjölk, ägg, ost och grönsaker där inne. Låter som en bra start på en måltid. Vad planerar du att laga med dessa ingredienser? Jag funderade på att göra en omelett. Det är snabbt och gott. Gillar du omeletter? Jag älskar dem. Jag brukar lägga till spenat och tomater för extra smak. Vad tycker du om att lägga i din? Jag tycker om att lägga till ost och paprika. Det gör det så gott. Lagar du ofta? Ja, jag försöker laga mat varje dag. Det är ett roligt sätt att experimentera med olika recept. Vilken är din favoriträtt att göra? Jag älskar att göra pasta.
Det är mångsidigt och snabbt att förbereda. Har du ett gott recept? Jag gör ofta omrörning med vilka grönsaker jag har. Det är hälsosamt och färgstarkt. Hur väljer du vad du ska laga mat? Jag brukar titta på vad jag har och blir inspirerad. Ibland hittar jag ett recept på nätet. Använder du recept eller lagar du av instinkt? Jag gillar att följa recept, men jag tycker också om att improvisera baserat på vad som finns i mitt kylskåp. Det är som en rolig utmaning. Har du någonsin skapat en maträtt av misstag? Ja, en gång blandade jag rester av ris med slumpmässiga kryddor och det blev fantastiskt. Har du haft några lyckliga olyckor i köket? Definitivt. Jag brände en gång en tårta men förvandlade den till cake pops. De var en hit på festen. Vad tycker du om rester? Jag älskar dem. De sparar tid och kan smaka ännu bättre nästa dag. Hur lagrar du vanligtvis dina rester? Jag använder luftäta behållare för att hålla dem fräscha. Det är viktigt att undvika avfall. Har du några tips för att hålla maten färsk? Jag håller mitt kylskåp organiserat och kontrollerar utgångsdatum regelbundet. Det hjälper mig att använda saker innan de förstörs. Vad sägs om ditt kylskåp? Jag försöker hålla det snyggt också. Jag grupperar liknande artiklar tillsammans. Det gör det lättare att hitta det jag behöver. Har du något ovanligt i kylskåpet? Jag har en burk pickles som jag glömde bort. Då överraskar mig alltid. Lektion 6. Regniga dagplaner. Hej Anna! Absolut. Jag hatar att bli blöt i regnet. Jag också. Det är så obekvämt. Vad är din plan för idag? Jag funderade på att stanna inomhus och komma ikapp med lite läsning. Vad sägs om dig? Jag kanske tittar på en ny serie. Det är perfekt väder för en mysig dag inne. Har du en bok i åtanke? Ja, jag vill läsa en mystisk roman. Jag älskar en bra plot twist. Vilken typ av program gillar du att titta på? Jag gillar thrillers och drama. De håller mig på kanten av mitt säte. Har du sett några bra program på sistone? Jag har precis avslutat en sci-fi-serie. Specialeffekterna var otroliga. Föredrar du att titta på serier eller filmer? Jag gillar båda, men serier möjliggör mer karaktärsutveckling. Det är kul att se hur de växer. Vilken är din favoritserie genom tiderna? Det är tufft. Jag skulle säga Breaking Bad. Det är briljant skrivet. Vad sägs om dig? Jag älskar Stranger Things, nostalgi och spänning är fantastisk. Har du något mellanmål för din inomhusdag? Jag planerar att göra popcorn. Det är en klassiker. Vad är ditt favoritmellanmål när du tittar på program? Jag gillar chokladtäckta mandlar. De är både söta och friska. Brukar du laga mat när du är hemma för dagen? Ibland. Jag kan baka något enkelt som kakor. Vad sägs om dig? Jag älskar att baka också. Muffins är min go-to. De luktar fantastiskt när de bakar. Har du någonsin provat ett nytt recept bara för skojs skull?
Ja, en gång försökte jag göra hemlagad pizza. Det var lite rörigt men så läckert. Vad har varit din mest äventyrliga matlagningsupplevelse? Jag försökte göra sushi en gång. Det var utmanande men givande. Tror du att du kommer att prova att laga något nytt idag? Kanske. Om jag blir inspirerad kan jag piska upp en ny maträtt. Det är alltid kul att experimentera. Vad är ett recept du har velat prova? Jag har velat göra hemlagad pasta. Det verkar som en rolig utmaning. Har du någonsin lagat mat med vänner? Ja, det är alltid en blast. Att laga mat tillsammans gör det roligare. Lektion 7. Konsten att pruta. Hej Anna, jag har varit nyfiken på att pruta när jag handlar på marknader. Har du någon erfarenhet av det? Ja, det gör jag. Prutning kan vara ganska kul. Vad är din största fråga om det? Måste jag pruta för varje objekt jag är intresserad av? Inte nödvändigtvis. Vissa leverantörer kan vara mer flexibla än andra. Det beror ofta på varans pris och säljarens personlighet. Det är vettigt. Hur vet du när det är okej att pruta? Om priset verkar högt eller om det är en handgjord artikel är det vanligtvis acceptabelt att förhandla. Har du någonsin försökt pruta? Jag försökte det en gång för en souvenir, men jag kände mig besvärlig. Några tips för nybörjare. Börja med att ställa en fråga om objektet. Detta visar intresse och öppnar dörren för förhandlingar. Vilket objekt försökte du pruta om? Ett handgjort armband. Jag tyckte att priset var lite högt. Fick du en bra affär? Ja, det slutade med att jag sparade en hel del. Jag börjar alltid med att erbjuda cirka 30% mindre än det begärda priset. Hur tror du att du skulle känna om den strategin? Det låter smart. Jag skulle dock vara nervös för att förolämpa säljaren. Kom bara ihåg att det är en del av kulturen på många ställen. Säljare förväntar sig det. Vad är en annan oro du har om prutning? Jag oroar mig för att bli oförskämd eller aggressiv. Hur håller du det vänligt? Le och var artig. Ett vänligt förhållningssätt gör en enorm skillnad. Du kan också komplettera objektet för att bygga rapport. Det är ett bra tips. Känner du dig skyldig för att förhandla? Inte riktigt. Det är en vanlig praxis på många marknader. Säljare markerar ofta priserna högre för att möjliggöra förhandlingar. Det är ett bra perspektiv. Tycker du att det är annorlunda för online shopping? Definitivt. Onlinepriser är vanligtvis fasta, men vissa plattformar låter dig göra erbjudanden. Har du någonsin provat det? Det har jag inte, men jag skulle vilja utforska det alternativet. Tror du att pruta är en färdighet som kan läras? Absolut. Ju mer du tränar, desto bekvämare blir du. Det handlar om förtroende. Vad skulle vara ditt drömobjekt att pruta om? Jag skulle gärna pruta om en vintagig gitarr. Det skulle vara en spännande utmaning.
Lektion 8. Miljövänliga val. Hej Anna, jag har försökt göra mer miljövänliga val nyligen. Använder du återanvändbara påsar? Ja, det gör jag. Det är bättre för miljön och minskar plastavfallet. Vad inspirerade dig att börja använda dem? Jag läste om plastens inverkan på hav och vilda djur. Det öppnade verkligen mina ögon. Har du märkt några andra fördelar med att använda återanvändbara påsar? Definitivt. De är ofta kraftigare än plastpåsar, så jag kan bära fler föremål utan att oroa mig för att riva. Vilken typ av väskor föredrar du? Jag gillar canvaserna. De är hållbara och lätta att rengöra. Har du en favoritdesign eller varumärke? Jag har en med ett roligt blommönster som alltid lyser upp min dag. Tror du att fler människor byter till återanvändbara väskor? Jag hoppas det. Jag ser fler människor som använder dem i livsmedelsbutiker. Vad tycker du är den största utmaningen för människor som gör bytet? Jag tror att det är att komma ihåg att ta med dem. Jag har glömt några gånger. Hur påminner du dig själv? Jag har ett par i min bil, så jag har dem alltid till hands. Har du en strategi för att komma ihåg din? Jag försöker hålla dem vid ytterdörren. På så sätt ser jag dem innan jag åker. Har du tänkt på andra återanvändbara produkter? Ja, jag funderar på att skaffa en återanvändbar vattenflaska. Det verkar vara ett bra sätt att minska plasten ytterligare. Vad sägs om dig? Jag älskar min rostfria vattenflaska. Det håller dryckerna kalla och minskar avfallet. Har du tittat på några specifika märken? Jag tänker på en som är isolerad. Det skulle vara perfekt för att hålla drycker varma eller kalla. Har du några rekommendationer? Jag har hört bra saker om Hydroflask. De är populära och pålitliga. Har du någonsin provat andra miljövänliga produkter? Jag bytte nyligen till bambutandborstar. De mår bra och är mycket bättre för planeten. Vad sägs om toalettartiklar? Jag använder bara tvål istället för flytande tvål i plastflaskor. Det är en liten förändring, men det gör skillnad. Tror du att små förändringar lägger sig till? Absolut. Varje liten ansträngning räknas för en friskare planet. Vad är en förändring du vill se fler människor adoptera? Jag skulle gärna se fler kompostera. Det minskar avfall och berikar jorden. Vad tycker du? Det skulle vara fantastiskt. Kompostering är ett så enkelt sätt att hjälpa miljön. Det är spännande att tänka på alla positiva förändringar vi kan göra. Lektion 9. Hitta din väg. Hej Anna, jag var på marknaden igår när någon närmade sig mig och frågade. Ursäkta, kan du visa mig vägen till tågstationen? Det är intressant. Visste du hur du skulle hjälpa dem? Ja, det gjorde jag. Jag sa till dem att gå rakt i 2 kvarter och sedan ta vänster. Det kändes bra att hjälpa till. Har du någonsin hjälpt någon att hitta sin väg? Jag har. Jag hjälpte en gång en turist som gick vilse i staden. Det var en rolig upplevelse. Vad tyckte du om deras resa?
Jag tycker det är spännande. Att resa leder ofta till oväntade äventyr. Tycker du om att utforska nya platser? Absolut. Jag älskar att upptäcka dolda pärlor i en stad. Vilken är den mest intressanta platsen du har besökt? Jag besökte en pittoresk by i Italien. Landskapet var fantastiskt och lokalbefolkningen var vänliga. Vad sägs om dig? Jag gick till en livlig marknad i Marocko. Färgerna och kryddorna var fascinerande. Har du någonsin försökt be lokalbefolkningen om rekommendationer? Ja, det gör jag alltid. Lokalbefolkningen känner ofta till de bästa platserna som inte finns i guideböcker. Vad brukar du fråga dem? Jag brukar be om de bästa ställena att äta. Mat är alltid en prioritet. Vad sägs om dig? Jag frågar om unika attraktioner eller upplevelser. Det gör resan mer minnesvärd. Har du någonsin tagit en guidad tur? Ja, jag tog en vandringstur en gång. Det var informativt och roligt att träffa andra resenärer. Föredrar du guidade turer eller utforskar på egen hand? Jag gillar att utforska på egen hand. Det möjliggör flexibilitet och spontanitet. Vilket är ditt favoritsätt att navigera i en ny stad? Jag brukar använda kartor på min telefon, men jag tycker också om att vandra och gå vilse ibland. Har du någonsin gått vilse när du reser? En gång gick jag vilse i en labyrintliknande gatumarknad. Det förvandlades till ett roligt äventyr. Vad är det bästa med att gå vilse? Du hittar ofta oväntade skatter. Ibland kommer de bästa minnena från oplanerade stunder. Har du några tips för resenärer? Bär alltid en bärbar laddare för din telefon. Det hjälper att ha vägbeskrivningar till hands. Lektion 10. Trädgårdshemligheter. Hej Anna! Jag har startat en liten trädgård och det har varit givande. Det är jättebra. Vad odlar du i din trädgård? Jag har tomater, paprika och örter. De kommer snyggt med. Trädgårdar du också? Ja, det gör jag. Jag odlar blommor och grönsaker. Det är en sådan avkopplande hobby. Använder du några gödselmedel? Ja, jag använder organiska gödningsmedel för mina växter. De är hälsosammare för miljön. Vad sägs om dig? Jag föredrar också organiska gödningsmedel. De hjälper växterna utan kemikalier. Har du märkt någon skillnad sedan du började använda dem? Absolut. Mina växter verkar mer levande och ger bättre avkastning. Vilken typ av organiskt gödselmedel använder du? Jag använder kompost och maskgjutgods. De är bra för att berika jorden. Har du provat kompostering? Jag har precis börjat. Det är fascinerande att se hur köksrester förvandlas till näringsrik jord. Har du några tips för nybörjare? Börja smått och ha tålamod. Det tar tid, men det är värt det. Hur hanterar du skadedjur i din trädgård? Jag använder naturliga repellenter som neemolja. Det är effektivt och säkert. Vilka metoder använder du? Jag planterar ringblommor för att avskräcka skadedjur.
De är vackra och funktionella. Har du någonsin haft ett skadedjursproblem? Ja, jag hade problem med bladlöss förra året. Det var en utmaning. Hur hanterar du trädgårdsskadedjur? Jag tar vanligtvis bort dem för hand eller använder insekticidtvål. Det fungerar bra för mig. Vad är din favoritdel av trädgårdsarbete? Jag älskar ögonblicket när jag har mina grönsaker. Det är något speciellt med att äta det du har odlat. Lektion 11. VM-spänningen. Anna, visste du att den mest kända fotbollsturneringen är VM? Ja, det är otroligt hur det händer vart 4:e år. Jag älskar spänningen det ger. Vilka lag hejar du på? Jag stöder Brasilien. De har en så rik fotbollshistoria. Vad sägs om dig? Jag är en stor beundrare av Tyskland. Deras lagarbete och strategi är imponerande. Har du något favoritminne från VM? Definitivt. Jag minns finalen 2014 när Tyskland vann mot Argentina. Det var en så spännande match. Vilket är ditt mest minnesvärda spel? Jag älskade att se finalen 1998 när Frankrike vann. Energin på arenan var elektrisk. Har du någonsin varit på en live-match? Ja, jag deltog i ett lokalt spel förra året. Atmosfären var fantastisk. Det är så mycket mer spännande personligen. Har du någonsin spelat fotboll? Jag spelade på gymnasiet. Det var väldigt roligt, men jag var inte den bästa spelaren. Spelar du regelbundet? Jag leker med vänner på helgerna. Det är ett bra sätt att hålla sig aktiv och binda. Vilken position tyckte du om att spela? Jag brukar vara mittfältare. Jag gillade att vara involverad i både offensiv och försvar. Vilken är din favoritposition? Jag föredrar att spela som forward. Att göra mål är en sådan brådska. Följer du några fotbollsligor? Ja, jag tittar på Premier League. Matcherna är alltid spännande. Vilken liga följer du? Jag är ett stort fan av La Liga. Spelarnas skicklighetsnivå är otrolig. Har du någon favoritspelare? Jag beundrar Lionel Messi. Hans talang är oöverträffad. Vem är din favorit? Jag är en stor beundrare av Cristiano Ronaldo. Hans arbetsmoral och engagemang är inspirerande. Vad tror du gör fotboll så populär över hela världen? Jag tror att det är enkelheten i spelet. Du behöver bara en boll och lite utrymme att spela. Tror du att VM förenar människor? Absolut. Det förenar fans från hela världen och firar kärleken till spelet. Tack för att du tittade. Prenumerera, gilla och dela våra videor och kanaler.